Achnar lemet braut det sin de siglet, blev det tis de himlen for ungefär löpet även havetum, och de sju englarna, som hade de sju besörna för betsig pilud, men sedan en av englarna kvar som, kan du vänta en minut, klar? Jag kar att jag lämnade min trumpet i bilen, sa de andra englarna vantande en havetum. Lite sekar som det är för banden bryter upp. Thank you.